السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، بكم رضا برا لاسا فرونان بلسيقنا بوك en bok som är unik i sitt slag. Och det är denna bok, Adda wa Dawa, av al-Imam Ibn Qayyim al-Jawzi, rahimahullah ta'ala. Vi kommer att välja ett stycke för denna bok. Hela boken är unik. Hela boken är väldigt speciell. Och som de lärare säger, att då Ibn Qayyim, rahimahullah, talar om ett ämne, så finns det varken någon före eller efter honom som verkligen djupdykt i detta ämne och omfattat ett ämne lika djupt som honom. Och den här boken, Ad-Dawa Ad-Dawa, som på svenska betyder sjukdomen och dess botemedel, handlar om synden och dess förödande och negativa konsekvenser på individen och på samhället i detta liv och i kommande liv. Och han nämner förordet, eller kortfattat, att vad var det annat än synder som fick vår fader Adam utvisad från paradiset? Vad var det annat än synden? Vad var det annat än synden som fick Iblis förbannad för i all evighet och utvisad från himlariket? Vad var det annat än en synd? Vad var det annat än en synd som dränkte jordens yta på Noahs tid, alayhi salatu wassalam? Vad var det annat än synd som dränkte Firaun och alla andra trotsiga personer genom historien? Så synder har otroligt förödande och negativa konsekvenser på individen och på samhället. Och tyvärr finner vi att många tar lätt på synder. Som vissa av sahaba sa, att man kunde på profetens tid, alaihissalam, så såg en person en synd som ett berg över sig. Om han begick en synd såg han det som ett berg som skulle falla över honom. Eller dess konsekvenser och straffet och liknande. De tog det på största allvar. Medan en person efteråt ser synden som en fluga som kommer och han viftar bort den. Han syndar på morgonen och glömmer bort det på kvällen. Synder är allvarligt. Alhamdulillah, Allah azza wa jal är den förlåtande som förlåter synden. Men vi ser idag att många människor klagar över att de inte mår bra. Psykisk ohälsa. Och tyvärr även bland många troende. Man ser mycket problem och liknande saker. Och alla efter att ha begrundat och reflekterat, så finner man att många av människornas problem går tillbaka till just detta. Att det är konsekvens av deras levnadssätt de har valt. De har valt att synda kontinuerligt, att rutinmässigt göra synder och att kanske inte lyda Allah så som de borde lyda Allah subhanahu wa ta'ala. Att leva distanserat från Allah subhanahu wa ta'ala. Att inte uppfylla meningen med livet, vilket är att dyrka Allah subhanahu wa ta'ala. Så vi finner att synderna har väldigt förödande konsekvenser. Och bara rent logiskt, om en person har en återkommande sjukdom, smärta i magen eller liknande, vad gör man för någonting? Vart går man? Till läkaren. Och vad gör läkaren? Skriver han bara ut medicin eller försöker han hitta källan till smärtan? Alltså, vad är orsaken till att du får ont i magen? Eller hur? Och baserat på det skriver han medicinen. Först kolla vad är det för sjukdom, vad är det för problem, och sen medicinen. Och kanske om du gör någonting som orsakar denna sjukdom, så måste du sluta upp med det. Gärna till exempel du äter gluten. Alltså, det är det som orsaken till att ha ont i magen. Då får du sluta äta gluten, eller hur? Så samma sak här. Om vi har problem och motgångar och vi mår psykiskt dåligt och vi känner oss ensamma och tomma och livlösa,
Och alla dessa saker. Varför ansakar vi inte oss själva? Varför säger vi inte till oss själva, vad är orsaken till detta? Vad är det jag gör fel för någonting? Vad är det jag kan göra bättre? Varför kan vi inte vara självkritiska och säga att det här kanske är en konsekvens av mina synder? Och ni kommer att höra, Ibn Qayyim kommer att nämna punkter. Han kommer att rabbla upp punkter på syndernas onda konsekvenser. Och vi kommer att gå igenom dem hand i hand med de lärdas förklaringen, inshallah ta'ala. Och jag hoppas att vi ska reflektera över dessa punkter. Rannsaka oss själva. Och inshallah bli bättre människor. Och författaren säger här i detta stycke av boken, och som de lärda säger, som Shahadir al-Bedr, att det här stycket är unikt. Yani, han sa, jag tog bara det här stycket och gjorde khutba av det. Jag behövde inte lägga till eller ta bort någonting, jag bara läste vad Imam Ibn Qayyim säger. Jag tror vissa av våra lärda i Medina, de sa att en person istället för att studera psykologi, han borde studera denna bok. Ni vill veta varför folk mår dåligt och lösningar på folks problem, läs den här boken. Så han säger här då stycket, fasl, al-athar al-qabihatu lil-ma'asi. Stycket, kapitlet om syndernas onda konsekvenser. Och han säger att synder har negativa, dåliga, vidriga, destruktiva konsekvenser på människans hjärta och kropp i både detta liv och i kommande liv. Så han nämner här att synder har vidriga, destruktiva, klandervärda, skadliga konsekvenser på kropp och hjärta, eller på själ och kropp, i detta liv och i kommande liv. Och sen nämner han då dessa konsekvenser. Vi kommer ta dem en efter en. Vi får se hur många vi hinner med idag, inshallah, och så fortsätter vi nästa vecka. Ingen stress. Det handlar inte om läsa ut, att läsa så mycket som möjligt, utan det handlar om att läsa, begrunda, reflektera, ta åt sig, rannsaka sig själv och sen försöka förbättra sig själv. Är det inte så? Eller om vi går härifrån idag med att vi har lärt oss en sak, vi ska bli bättre på en punkt, vi har funnit att vi faller in i ett fel som vi måste ändra på, alhamdulillah, då har du gått härifrån med en vinst, inshallah. Så han säger den första punkten när det kommer till syndernas negativa och dåliga konsekvenser, att det är ett hinder i att uppnå kunskap. Synder hindrar individer från att uppnå kunskap. Då kunskapen är ett ljus som Allah ger personen i hans hjärta. Och synder släcker detta ljus. Och han nämner en berättelse då Imam Shafi'i rahimahullah satt med den stora imamen Imam Malik, som var hans lärare och mentor. Så fann Imam Malik att Imam Shafi'i var väldigt klipsk, väldigt smart, förstod sig på saker och ting väldigt snabbt. Så Imam Malik gav honom ett råd som lärare till student och säger till honom, jag ser att Allah inni ara Allah qad alqa ala qalbika nura. Jag ser att Allah givit dig ljus i hjärtat, så släck inte detta ljus genom att synda. Imam Shafi'i sa också att han, den vackra kända poesin, att han nämnde till sin mentor Waqi', en av de stora imamerna från förr. Han sa till honom, shakawta ila Waqi' su'a hifdhi. Jag klagade till Waqi' över mitt dåliga minne. Så han hänvisade mig till att sluta synda. Och sa till mig att kunskapen är ett ljus från Allah, och Allahs ljus lyser inte med synder. Så här finner vi då den här första punkten, att synder har den negativa konsekvensen av att den hindrar personen från att uppnå kunskap. Och då nämner här de lärda ur olika aspekter. Det kan vara att en person som syndar kontinuerligt och rutinmässigt kommer inte ens ta sig an att börja söka kunskap. Det finns som ett hinder. Så länge han syndar och är i sin lilla bubbla av synder, kommer han inte ens ta sig an att börja söka kunskap. Det finns inte mer på agendan. Då synderna dominerar och tagit över honom och styr honom. Han kommer inte ens börja söka kunskap. Två, en person som har kunskap eller söker kunskap kan också nekas kunskap på grund av synder.
då synderna kan försvaga hans minne, kan göra det svårare för honom att förstå kunskapen. Ja. Eller kan göra att han kanske slutar att studera. Synderna tar honom bort från att söka kunskap. Och det här är någonting som också är bevittnat. Du finner inte att en person blir en alim, en av islams största lärda genom historien, och parallellt med detta var han en syndare. Kan ni nämna någon sådan biografi? Att han var känd för att synda och han var mashallah största muhaddith, professor och lärare. Finns inte. Det är någonting man ser. Det gör att synderna blir ett hinder. Någonting som kommer att distansiera dig från kunskapen. Distansiera dig från att förstå dig på kunskapen. Och ett bevis på detta är att Allah subhanahu wa ta'ala i Koranen säger: Ja ayyuha alladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Troende, om ni fruktar Allah, ni lyder Allah subhanahu wa ta'ala, kommer han att ge en furqan. Vad är furqan för någonting? Typ måttstock. Ett verktyg, hjärtat i själen, med vilket du kan skilja på rätt och fel. Halal och haram, sunna, bidda, kyrk, tawhid, vad som är gott och vad som är ont. Med Guds fruktan, att lyda Allah azza wa jal, får du kunskap. Och det förstår man motsatsen, genom att synda får man inte denna furqan, genom att nekas detta. Man förblindas från att kunna skilja på rätt och fel. Ens kunskap och förståelse blir begränsad. Nästan som att man gör sig själv dum genom att synda. Så här är den första dåliga konsekvensen då av synden. Och de lärde nämner också här, kolla på det här med att kunskapen är ett ljus. Eller ilm och nur. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَالْإِيمَانِ وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا. نَهْدِي بِهِ مَنْ نَشَأْ. Att Allah nämner här till profeten Muhammad a.s. att du visste tidigare inte vad boken var, kitaben. Men vi gjorde den till ett ljus med vilket vi vägleder vem vi vill. Så Allah nämner att boken, uppenbarelsen, är ett ljus från Allah subhanahu wa ta'ala. Lyser upp personens hjärta, personens själ, personens inre. Lyser upp personens tillvaro. Så du är en person som Allah azza wa jalla givit tawfiq, framgång att börja studera, söka kunskap, lära dig islam. Och du börjar få det här ljuset inom dig. Och ljuset av iman växer. Släck då inte ditt eget ljus genom att drunkna i synden. Är ni med? Förstör inte för dig själv. Utan låt det här ljuset stärka, vara starkt, bestående och öka. Och släck inte ert inre ljus genom att synda. Den andra dåliga konsekvensen av synden, det är som han säger, hurman en risk. Att en person nekas försörjning, nekas rikedom, hindras att få ekonomisk tillökning. Och det har berättats i Al-Musnad av Imam Ahmed att profeten a.s. sa: Innal abda le yuhram och rizqa bidhan bin yusibu. En tjänare, en muslim, kanske nekas försörjning på grund av en synd han har gjort. Och han nämner också här att på samma sätt som ett taqwa är en majlaba, det är någonting som ökar, en orsak till att få försörjning, att få rikedomar, så är synder en orsak, eller att lämna taqwa blir då per automatik en orsak till att missa, att hindras och att nekas att få försörjning och rikedomar. Och det här är som Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen i surat al-Talaq: وَمَنْ يَتَّقِ لَا يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Att för den som fruktar Allah kommer Allah göra en väg ut, och Allah kommer att försörja honom på ett sätt han aldrig kunnat tänka sig. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ. تَقِ اللَّهِ betyder här att lyda Allah, att vara en bra, troende muslim, rättfärdig person. Vad är konsekvenserna? Allah kommer att underlätta saker för dig och Allah kommer att försörja dig. Allah kommer att öka din försörjning och din risk på ett sätt du aldrig kunnat föreställa dig. Och då är det helt underförstått att om du inte fruktar Allah kommer Allah inte öka din risk, eller hur? Och Allah säger också i Koranen: وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْ لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Att om أَهْلَ الْقُرَىٰ
folket i byar, i städer, hade fruktat Allah, trott och fruktat Allah subhanahu wa ta'ala, hade de öppnat för dem välsignelserna från himlarna och jorden. De här människorna som Allah skickade profeter till, hade de antagit tron, blivit troende och fruktat Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hade öppnat för dem al-barakat, välsignelser från himlarna och jorden. Så att lyda Allah subhanahu wa ta'ala är, som han säger ibn al-Qayyim, en av de största orsakerna till att få rikedomar, att få tillök i sin försörjning. Och att synda Allah, mot Allah subhanahu wa ta'ala, är en av de största faktorer och orsaker till att nekas denna försörjning. Är ni med? Och även här, när man talar försörjning, ekonomi, man talar pengar, så handlar det inte bara om summor, utan det handlar också om en baraka, välsignelse. Det finns folk som får mycket pengar, tjänar mycket pengar, men synd, kanske till och med pengarna är intjänade på ett förbjudet sätt, haram sätt. Det finns ingen baraka i pengarna. I handen, det är mycket, men ingen baraka. Han får ingenting för dem. Efter en kort stund, de är alla borta. Eller hur? Medan en person tjänar lite, halal, och Allah ger baraka i pengarna. Är ni med? Så synder förstör barakan i pengarna och nekar också att man ens får pengar. Och lyna till Allah är en av de största orsakerna till att få rikedomar av Allah subhanahu wa ta'ala. Jag vill att vi ska rannsaka oss själv. Hela tiden tänka så här. Det här med kunskap. Hur är min kunskap? Kanske synder jag, synder jag inte. Det är kanske en orsak till att jag inte får kunskap. Två, hur är min ekonomi? Ja? Får jag jobb, får jag inte jobb? Hur är min lön? Får jag baraka mina pengar och så vidare? Alltså, det kanske är en konsekvens av mina synder. Behöver inte vara det. Det kan vara en prövning från Allah subhanahu wa ta'ala. Men Allah, det kan också vara som ett straff för att man gärna lever på ett trotsigt och ett sätt som är väldigt präglat av synder. Den tredje onda och dåliga konsekvensen av synder, som han nämner, är att personen som syndar kommer att få en wahsha. Yani en distans, ett tomrum, en ensamhet, en distans i sitt hjärta mellan sig själv och Allah subhanahu wa ta'ala. Och han säger att den här distansen mot Allah, eller den här distansen från Allah, kan inte mättas av hela världens synder. Han nämner här att synder, meladdat, det söta i dunya, sötman som kan finnas i att synda. Och den sötman, den är väldigt kort. Den är under själva synden. Några sekunder, några minuter, någon timme, och sen försvinner den. Men all världens njutning av synder kan inte ersätta, eller kan inte mätta och fylla det här tomrummet som finns mellan dig och Allah subhanahu wa ta'ala. Så han nämner här vad personen som faller in i synder, grova synder, kontinuerliga synder och så vidare, kan få det här straffet. Och vad är straffet? Al-wahsha. Bainahu wa bain Allah. Så vad är det för någonting? Han är distans mellan sig själv och Allah. Han känner sig långt borta från Allah. Den som lyder Allah azza wa jalla och ständigt dyrkar Allah kontinuerligt och minns Allah och läser Koranen och följer profetens väg alayhi salatu wa sallam, kommer vara nära till Allah. Eller hur? Kommer vara nära till Allah azza wa jalla. Kommer vara från Allahs awliya. Så som Allah subhanahu wa ta'ala säger i hadith al-Qudsi, att jag är med min tjänare så länge han minns mig. Så när man är nära till Allah azza wa jalla, det kommer må bra. Men när man börjar falla in i synder och komma bort från Allah, så blir det en distans. Det blir en ensamhet, ett tomrum, ett mörker i hjärtat som han kommer att tala om. Och det här mörkret går inte att fylla ut med synder. Är ni med? Är ni någon börjar röka på, han börjar röka hash eller någonting dagligen, och kommer bort från Allah och slutar be och så vidare. Spelar ingen roll om han röker allt i världen. Han kommer inte få tillbaka den lyckan han hade då han var nära till Allah. Utan kommer bara komma längre och längre bort i det här mörkret och distansen från Allah, och bli olyckligare i sitt liv. Är ni med? Allah skydda oss. Allah musta. Sen säger han den fjärde konsekvensen, vilket är på samma spår. Och det är al-wahsha allati tuhsal bainahu wa bainan nas.
Det är den här distansen som kommer att uppstå mellan honom och folk. Och speciellt de religiösa människorna. Han kommer att känna en distans mellan sig själv och dem. Och ju starkare den här distansen blir, ju längre bort kommer han från dem och deras umgänge. Och missar då välsignelsen av att umgås med dem. Och ju närmare kommer han att komma till Satans parti. Och denna distans och ensamhet kommer att öka tills den dominerar. Och till och med drabbar relationen mellan honom, hans fru, hans barn, hans nära och till och med sig själv. Och finner sig ensam och tom även med sig själv. Och som vissa av Selaf sa, att om jag syndar så kan jag se. Jag kan se detta i beteendet och karaktären av min fru och mina djur och liknande. Ja. Så vad är det han nämnde här Ibn Qayyim? Att en person som då syndar mycket kommer att finna en distans mellan sig själv och folk. Den kommer att komma bort från folk. Och speciellt Ahlul Khayr. Ja, det finns, som vi pratade om i förra lektionen, det finns bra sällskap och dåliga sällskap. Eller hur? De troa, de frommande, de fromma, de gudsfruktiga, mashallah, bästa sällskapen. De var sällskap gynnar av att vara i. Du får baraka av Allah subhanahu wa ta'ala av att vara i deras sällskap. De påminner dig om Allah, de lär dig någonting, nya goda gärningar tillsammans. De håller dig borta från synder och dåliga saker. Ja, det är mashallah bara khair att umgås med de här människorna. Den som faller in i synder kommer att känna den här distansen, den wahsha, mellan sig själv och de här människorna. Och ju mer han syndar, ju längre bort kommer han från dem. Och det här är också någonting man kan se. En person kanske tänker, men det är bara en synd. En synd han gör den en gång, två gånger, fem gånger, tio gånger. Och sen, den börjar att påverka honom. Och sen när man säger till honom, kom till moskén. Så, kom, träffa bröder. Kom på föreläsning. Jag är upptagen. Och så vidare. Han känner sig inte längre bekväm med de personerna som han verkligen älskade och de som tog honom närmare till Allah, de som gynnade honom. Han känner sig inte längre bekväm med dem. Kanske då han känner sig obekväm med dem. Är ni med? Och till och med shaitan kanske kommer till honom och han börjar få viswas att de är människor, de är inte bra, de är dåliga, de vill inte väl och så vidare. Och när han umgås, även om han kommer motvilligt, han känner sig inte bekväm med dem. Han vill bara bort. Och det här är från syndernas konsekvenser. Har vi inte sett sådana här människor? Har vi inte sett bröder och systrar som var starka, praktiserande och föll in i haram och sen alltså, du såg dem bara gå längre och längre bort. Och går du bort från Hizb ar-Rahman går du närmare till Hizb ash-Shaytan. Så är det bara. Lämnar du det goda sällskapet kommer du närmare det dåliga sällskapet. Kommer du sitta själv. Utan lämnar du de goda vännerna kommer du att närmare de dåliga vännerna. Har vi inte sett det här? Det här är något som, det är så sant. Och sen han talar inte bara om det här med vänskap, bra sällskap, dåligt sällskap. Den här distansen som syndaren kan drabbas av kanske till och med drabbar honom i hans privatliv, i hans familj. Att han börjar känna sig distanserad från sin fru. Eller kvinnan som syndar från hennes man. Och sen sina egna barn. Sina nära och kära. Tills det blir så dominerande att han inte ens är bekväm med sig själv. Han känner sig främmande med sig själv. Känner inte igen sig själv. Och känner sig distanserad från sig själv. Inte det här, det man kallar för psykisk ohälsa. Subhanallah. Så synderna har de här konsekvenserna. Då får människan att känna sig ensam, tom och livlös och mörk. Och distanserad, känner sig inte bekväm och hemma med folk. Det är på grund av synden. Det här är någonting sånt. Man måste beakta och ta på största allvar. Synden har konsekvenser. Synden påverkar negativt. Han nämner sedan den femte dåliga konsekvensen av synder. Minha ta'asir umurihi alayh. Och det är att saker och ting kommer att försvåras för personen i hans liv. Saker och ting, angelägenheter, ärenden, val, beslut, vad han nu vill göra kommer att försvåras för personen i dess liv.
Och så säger han att vart han än vänder sig finner han saker svårt och finner dörrarna stängda framför sig i livet. Och det här bevisas av att på samma sätt som Allah underlättar för de som lyder honom, som Allah har sagt, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. Att för den som fruktar Allah, lyder Allah, kommer Allah att underlätta saker och ting. Då är det underförstått att den som syndar kommer Allah inte underlätta för. Innan Allah kommer att försvåra saker och ting för personen. Så han säger, وَبِاللَّهِ الْعَجَبْ. Är det inte förundransvärt? Är det inte konstigt att en person finner saker och ting svårt för en i livet? Finner dörrarna stängda framför en. Och personen inte vet varför detta händer. Att det är på grund av dess synd. Den här punkten också är otroligt viktig. Att synder gör att saker och ting blir svårt för dig i livet. Och först, som han nämnde, man måste förstå att den som är nära till Allah, den som lyder Allah Azza wa Jalla, är en from person. Allah kommer att underlätta för den saker och ting i livet. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. Så lyder Allah, Allah kommer att underlätta för dig. Dörrarna kommer att öppnas för dig. تَعَرَّفْ إِلَى اللَّهِ فِي رَخَاءٍ يَعْرِفْكَ فِي شِدَّةٍ. Hadithen, om du lyder Allah i goda tider, Allah kommer att hjälpa dig i svåra tider. Allah kommer att underlätta för dig saker och ting. Även om vissa motgångar kommer, alhamdulillah, du tar dem mycket enklare än andra. De försvinner mycket snabbare än för andra personer och så vidare. Jag har fått flera såna här samtal och meddelanden genom åren. Folk som säger att jag tror jag har svart magi och mitt liv är så svårt och allt känns förstört, det är ingenting. Jag är misslyckad i arbete, äktenskap, ekonomi och hit och dit och familjen. Den här personen, stopp. Hur är din relation med Allah? Hur är du som muslim? Jag ber inte, jag fastar inte, jag gör inte det, jag gör inte det. Du ger inte Allah hans rättigheter. Och sen nu, du undrar varför Allah inte underlättar och hjälper dig i livet. Kan man ens ställa en sån fråga? Nej. Ge Allah hans rättigheter, dyrka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah som är ala kulli shay'in qadir, mäktig till allting. Allah kommer att underlätta för dig saker och ting i livet. Är ni med? Så alltid rannsaka dig själv, börja med dig själv. Lyd Allah subhanahu wa ta'ala, frukta Allah på riktigt. Inte någon sån här filter och fejk och du ska göra saker för folks skull. Nej, för Allahs skull. Var en bra muslim. Wallahi, du kommer att se att Allah underrättar för dig dina angelägenheter i livet. Är ni med? Minns Allah, läs mycket Koran, be din salat. Gör de här sakerna som är bra. Wallahi, Allah kommer att underrätta för dig saker och ting i livet. Och man ser de här ibland som fastnat i synderna. Deras liv präglat av problem och motgångar och depressioner och det ena och det andra. Allah måste. Men det tråkiga är att de inte vill ha den här lösningen. De vill ha en annan lösning. Som att det finns ett lyckopiller och kallas allt försvinner. Nej, det gör inte. Det finns inga shortcuts, det finns inga genvägar. Det finns den här vägen. Vänd dig till Allah. Fafirru ila Allah. Vänd dig tillbaka till Allah. Allah kommer att underlätta saker och ting för er i livet. Den sjätte dåliga konsekvensen av synder är att synder ger personen ett mörker i hjärtat. Ett riktigt mörker i hjärtat som känns av på samma sätt som du känner av nattens kolsvarta mörker. Och det här mörkret, eller han säger sen att på samma sätt som lyda till Allah är ett ljus, så är synd ett mörker. Och ju starkare syndens mörker blir, ju mer vilse och förvirrad kommer personen att bli. Tills han kanske faller in i bid'a och dalalat och villfarelser och förödande saker. Utan att ens förstås varför det händer. På samma sätt som en blind person går ut på en kolsvart natt på en promenad och går helt vilse. Kommer han att gå vilse. Och det här mörkret förankrar sig i hjärtat och sprider sig tills det sen uppenbarar sig
på personens ansikte tills det att alla kan se det. Och han nämner här en athar från Abdullah ibn Abbas där han sa att goda gärningar ger ett mörker i ansiktet. Och ger ett mörker, han sa här, goda gärningar ger ett ljus i ansiktet och ett ljus i hjärtat och en tillök i försörjning och en styrka i kroppen och kärlek i människors hjärta. Och synder ger ett mörker i ansiktet, ett mörker i hjärtat, en svaghet i kroppen och en minskning i försörjning och ett hat i människors hjärta. Så vad han nämner här i Al-Qayyim, att synder ger ett mörker i personens hjärta. En goda gärningar lyser upp personens hjärta. Han får ett ljus. Och ni vet ju alla att profeten Muhammad alaihissalam har lärt oss att hjärtat är den ledande. Han sa att sannolikt så finns det en kroppsdel. Om den är frisk är resten av kroppen sjuk. Om den är frisk blir resten av kroppen frisk. Och om den är sjuk blir resten av kroppen sjuk. Alla var helt kall. Och det är hjärtat. Subhanallah. Så hjärtat är viktigt i islam. Man värnar om sitt hjärta. Och här nämns det då att om du lyder Allah Azza wa Jal kommer Allah lysa upp ditt hjärta. Men om du syndar kommer det här mörkret att komma i hjärtat. Och det här har nämnts i en autentisk hadith där profeten Muhammad a.s. sa att om en person troende syndar nukitat fi qalbihi nuktatun sauda, får han en svart prick på hjärtat. Men om han sen lämnar synden och gör toba, suqil, renas hjärtat. Tills det blir igen skinande igen. Men om han däremot inte gör toba och fortsätter att synda, då har de svarta prickar. Så blir det mer och mer och mer tills de täcker hela hjärtat. Och det här är det som Allah nämner. Att de får ett hölje, ett lager av mörker runt hjärtat som är straff för deras synder. Så synder gör hjärtat mörkt. Och vad tror ni om ett hjärta som är täckt lager av mörker? Kommer det här hjärtat att vara mottagligt till gott? Nej. Kommer det här hjärtat att ta åt sig när den här Koranen läsas? Nej. Kommer det ta åt sig den här påminnelsen? Nej. Det kommer vara likgiltigt, livlöst, sjukt. Och kommer inte ta åt sig någonting gott. Så man ska värna om sitt hjärta. Och inte mörka ner sitt hjärta med synden. Och vad som också bevisar att synder är mörker är hadithen där profeten alaihissalam sa, han berättade om den svarta stenen, Kaaba. Känner alla till den, eller? Var kom den ifrån? Magenta. Vilken färg hade den nu kom? Den var inte bara vit, den var vitare än snö. Kritvit. Vad var det som svärtade ner denna sten? Nej, han sa att den svärtades ner av människornas synder. Så dhunub, det är mörker. Och kolla på denna mäktiga athar som Abdullah ibn Abbas här säger. Han säger då att goda gärningar ger ett ljus i ansiktet. Ge människan ett ljus i ansiktet. I detta liv och i nästa liv. Och ökar personens försörjning. Och ger personen ett ljus i hjärtat. Och ger personen styrka i kroppen. Och gör personen älskad av människor. Till skillnad från synder som ger personen mörker i ansiktet. Mörker i hjärtat. Nekar personen försörjning. Svaghet i kroppen. Och gör personen hatad av folk. Så här har vi 5-5. Eller hur? Ljus i ansiktet, mörker i ansiktet. Ja. Och så har vi ljus i hjärtat, mörker i hjärtat. Styrka i kroppen, svaghet i kroppen. Försörjning, fattigdom. Kärlek och hat. Så kolla på vilka konsekvenser synderna har hos folk. Enorma, eller hur? Och det här kan man se. Har ni inte sett ibland folk som är så här kriminella eller som verkligen lever haram? Du kan se ondska i ansiktet. Du ser att någonting inte stämmer. Han ser opolitlig ut, han ser läskig ut, han ser så här odebilar nästan, man ser personen. Det kan man se. Ibland kommer någon som du inte känner i moskén, mashallah, någon ammo eller någon, lyser upp. Mashallah, du ser gott för personen. Subhanallah.
Så man kan se. Det syns. Vad sa Abdullah ibn Salam? Han som var från de lärda, skriftlärda judarna i Medina. Han var inte ens troende. Han hörde att den här mannen som kallades för Mohammed, som folk som var profet, skulle komma till Medina. Han sa, jag vill se vem det är. Så han ställde sig och kollade. Han sa, när jag såg honom, araftu anna wajhu laysa biwajhi kadda. Det första han sa, jag såg att hans ansikte inte var en lugnares ansikte. Men han såg att han var ärlig på ansiktet. Alayhi salatu wassalam. Så att det syns. Det syns och det märks. Och det här som de lärda nämner, yani synderna påverkar först hjärtat, som vi sa. Och sen sprider det sig. För att hjärtat är det som styr kroppen. Din iman, din styrka och allting kommer från hjärtat. Så om hjärtat är mörkt, kommer det per automatik ge dig en svag kropp och kommer ge dig mörker i ansiktet. Och Allah skydda oss, subhanallah. Här, ni kan hämta vatten. Han nämner också sen den sjunde dåliga konsekvensen av synder. Och det är att synder försvagar kroppen och hjärtat. Och vad beträffar att det försvagar hjärtat, så är det här någonting som är uppenbart. Väl, läte zälo. Och synder kan försvaga personens hjärta tills det blir helt livlöst. Och vad beträffar kroppen, så finner man att det troende är stark. Ni finner styrka från sitt hjärta. Och ju starkare hjärta han har, ju starkare kropp kommer han att få. Och vad beträffar syndaren, så även om han skulle vara stark i kroppen, så är han den svagaste personen när det väl står inför, när han står inför någonting allvarligt. Och då kommer den, hans styrka, att svika honom. Har ni inte tänkt på hur starka i kroppen Färis, persierna var? Och hur deras styrka svek dem när de var i störst behov av dem. Och kolla hur Ahlul Iman, yani med deras styrka i hjärtat, vann över dem. Så han nämner här också då att synder försvagar personens hjärta. Tuhinul qalb. Om hjärtat blir svagt, kroppen blir svagt. Yani kroppen följer hjärtat. Och det här handlar även om den här viljekraften. Jag ser många som är så här syndare som är väldigt, de har väldigt svårt att fatta beslut, svårt att vara motiverade, att vara engagerade, att vara ambitiösa. De är bara så här, är ni svaga? Inte bara i sin kropp, även i sin livsvilja. Är ni med? Så synden försvagar din livsvilja och försvagar din kropp. Är ni fysiskt? Gör dig svag, säger man, lat och så vidare. Till skillnad från en iman som stärker människans hjärta och stärker människans kropp. Och han nämnde det exemplet av persierna och de troende. Och det här var ju när de troende krigade mot persierna. De här kända krigen. Då det var antal som inte ens, vad var det? Det var 3000 mot 150,000. Eller hur, muslimerna? Om jag inte har fel. Och de vann. Muslimerna vann. Vann de för att de hade mer vapen? Nej. Vann de för att de var mer antal? Absolut inte. Vann de för... De vann på grund av en iman. De var stadfasta. De var starka. De hade en iman. Medan fienden strider för vad? Han måste strida. Det är ett arbete. Om han inte strider, han kanske hamnar i fängelse. Det finns ingen motivation. Och han strider för något han inte ens tror på. Så att den här styrkan som den troende har, mashallah. Vad som också bevisar att lydnad till Allah ger människan kroppslig och själslig styrka är då Allah subhanahu wa ta'ala citerar Hud alayhi salam. Då han säger, wa ya qawm istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayh. Mitt folk, be er herre om förlåtelse och vänd er till honom i ånger. Yursilis sama' alaykum midrara. Då kommer han skicka riktigt med regn från himlen. وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَى قُوَّتِكُمْ. Och Allah kommer att öka er styrka utöver den styrka som ni har. Så här nämner Allah subhanahu wa ta'ala att de som gör istighfar och toba till Allah azza wa jall och lyder Allah azza wa jall, Allah kommer att öka regnet, vilket är risk, försörjning.
Och Allah kommer att öka deras styrka. Klart och tydligt. Och det är också ett bevis på att specifikt att göra mycket istighfar och tauba är en orsak till att bli stark. Känner man den här svagheten inom sig och den här, man känner sig livlös och orklös och så vidare, gör mycket istighfar. Hundratals gånger om dagen. Säg astaghfirullah wa atubu ilayh. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Låt det här ständigt vara på din tunga. Wallahi, du kommer att se en styrka från dig själv som du inte har sett innan. Och du kommer må så mycket bättre. Gör mycket tåg och istighfar. Och han nämner också ett tillbevis. Hadithen Sahih Bukhari. Där Fatima och Ali radiyallahu anhumah. Fatima klagade att hon arbetade hårt. Hon gick ut hela dagen och bar mycket och sådär. Hon arbetade väldigt hårt. Och bad profeten Muhammed alaihi wasallam att få en tjänsteperson som skulle jobba åt henne. Så han sa, jag ska komma på kvällen och berätta någonting som är bättre. Så han kommer på kvällen och säger till Fatima och Ali, när ni ska sova, säg då, fast inte, det var, börja med Allahu Akbar. Allahu Akbar 33 gånger. Alhamdulillah 33 och Subhanallah 33 gånger. Okej, okay, så 33, 33, 33. Kallas, säg det här innan ni sover. Bäst. Så då förstår man av detta som de lärda säger, att det här skulle ge dem styrkan att utföra arbetet av den här tjänstepersonen. Ja, ni, gör ni det här behöver ni inte tjänstepersonen. Det används som ett bevis på att ett dhikr ger människan styrka. Och Ibn Qayyim han nämner också från hans sheikh Ibn Taymiyyah. Han sa att jag såg från honom en styrka jag inte sett från någon människa. Och Ibn Taymiyyah brukade sitta efter fajr och göra dhikr till 9-10 på morgonen. Han sitter 4-5 timmar och gör dhikr. Han sa, jag har inte sett en person så stark som honom. Han skrev en bok på en dag som någon skriver på en vecka. Och han gick starkt, energiskt. När han krigade, han var den starkaste på slagfältet och så vidare. Han var en person som, mashallah, var nära till Allah subhanahu wa ta'ala. Och han fick den här styrkan av Allah azza wa jalla. Han nämner också här den åttonde nyttan, och det är att synder hindrar personen från att göra goda gärningar. Så synder blir ett hinder, någonting som står mellan honom och att lyda Allah subhanahu wa ta'ala. Han byter ut goda gärningar mot dåliga gärningar. Stoppa honom från att gå den goda vägen. Och han nämner sen hur synder leder till andra synder. Den ena synden leder till den andra och sen till den tredje och sen till den fjärde. Det blir en ond cirkel som aldrig tar slut. Och då blir han inte bara hindrad från att utföra en god gärning utan flera goda gärningar. Då varje synd gärning tar bort en god gärning. Och han nämner att han då nekas att göra goda gärningar. Där varenda av dessa goda gärningar är bättre än dunja och allt som finns på dunja. Och han säger att det här kan liknas vid en person som äter en maträtt och blir matförgiftad. Han blir sjuk och missar att äta andra goda maträtter. Eller under tiden han är sjuk han kan inte äta någonting gott. Han kan bara dricka kanske någonting. Så han missar så mycket gott på grund av att han åt den där maträtten. Det här är samma sak. När han gör en synd och missar att göra 50 eller 60, 70 goda gärningar. På grund av synden som han gjorde. Wallah al-musta'an. Så vad han säger här. Han säger då, det är jätteviktigt. Att synder leder till andra synder. Det blir den här onda cirkeln. Man kommer in i en ond miljö. Och personer som syndar nekas då för att göra goda gärningar. Och det här kan vi se. Har ni inte sett det? En person han ska bara göra en synd. Men öppna dörren till 10-20 synder. Eller hur? Någon han vill gå på klubben. Han vill gå och klubba. Han ska vara oskyldig. Han ska bara kolla vad man gör. Funkar det? Du ska bara kolla. Kommer du bara göra en synd? Du är på klubben. Tror ni det? Nej. Kommer han inte höra haram? Kommer han inte se haram? Han kanske till och med kommer dricka haram.
Eller han sitter med folk som dricker. Det är haram i islam. Han får göra det. Kommer han kunna be? Vad ska han gå och be någonstans? Han lämnar bönen, vilket är en av de största synderna. Och så vidare. Och sen kanske han faller in i massa andra synder och så vidare. Så att en synd kan leda till andra synder. Och istället att han kunde vara på en bra plats och göra goda gärningar. Subhanallah. Så man ser det här att synder är en ond cirkel. Och det är som man säger här. En khutuat och shaitan. Det är satans steg. Den ena steget leder till det andra. Det blir att man går sen den dåliga vägen. Det jag tror vi avrundar här för idag. Och öppnar dörren för lite frågor inshallah ta'ala. Och fortsätter nästa lektion. Bi'idhnillahi ta'ala. Nästa vecka kommer vi fortsätta från punkt 9. Bi'idhnillahi ta'ala. Jazakum Allah khairan wa barakallahu fikum. Amen. Så brodern säger att de här kriget mot perserna, att de var så omotiverade att deras arméledare var tvungen att kedja fast dem för att de inte skulle fly från slagfältet. Så, den är 34. Alltså, när man sover, jag blandar ihop dem. Det är 34 Allah Akbar, 33 Subhanallah och 33 Alhamdulillah. Alltså. Det finns en annan dikr efter bönen som är som jag sa. Det blir 99. Det finns den också. Islam. Det finns efter bönen olika. Det finns den kändaste. 33 Subhanallah, 33 Alhamdulillah och 33 Allah Akbar. Och sen komplettera en gång med La ilaha illallah wahda wa la sharika la. Det blir 100. Det finns också 33 utan den. Den är också sahih. Okay? Och det finns också 10 10 10. 10 subhanallah, 10 alhamdulillah och 10 allah. Det är också sahih, sahih Bukhari. Och det finns också 25. 25 subhanallah, 25 alhamdulillah, 25 allahu akbar, 25 la ilaha illallah. Okay? Alla dessa är autentiska. Sahih. 25 la ilaha illallah. لا أدري على كل حال يعني تذكر الله لمنر برودة شوقة وما صير سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله أكبر Precis, han nämnde att Sheikh Albani sa att man kan variera, man kan säga då subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Så att det går att säga på det här sättet. Man kan säga dem för sig själv eller man kan då blanda. Så att det blir att du säger, om du säger 33, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Det är en gång. Och så repeterar du då 33 gånger. Det funkar också, inshallah. Det var någon där borta som... Va? Det var samma fråga som jag sysslade. Okej, exakt. Allah. Abu Yusuf. Subhanallah mi. Alhamdulillah mi. La ilaha illallah mi. La hawla wa la quwwata illa billah. 100. Lakin laysa ba'd as-salah. Inte ba'd as-salah. Amal. Man sir amal. Ay, jayz. هذا ما يسمى بالذكر المطلق. نعم. يعني خنرال ذكر. نعم. سبحان الله. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. Hur många gånger du vill och när du vill. طيب. Det har nämnts i hadithen. Vi kan säga om hur många gånger du vill och när du vill. Inshallah ta'ala. Mycket ajal. Och också som du sa. لا حول ولا قوة إلا بالله. Jazak Allah khair. Mycket ajal. Det finns här. Jag hittade ingen passning, men det är inte Zemzem. Mohammed.
se någonting om att när man syndar, en viss typ av synd, att man blir straffad om samma tid. Det är man ska förklara, men likadan som har med liksom syndens typ att göra. Men även att man ser liksom, kanske utan, inte bara liksom precis, det kan vara så som du sa. Vad man ser i hans liv som du nämnde tidigare. Ja, precis, en person är trotsig mot sina föräldrar, att hans barn blir trotsiga mot honom och så vidare. Men samtidigt, det finns den här, det finns en alltså det är inte så att en person alltså folk i hans omgivning straffas. Utan det är mer han kan straffas av liknande natur av synden som han gjorde. Förstår du? Så kan det vara. Vad de säger, what goes around comes around. Det, alltså som det är mot andra, det kommer tillbaka till dig. Är det någon som skjuter folk här ute, gangster? Hur dör han? Han blir skjuten. Eller hur? Någon becknar knark, hur dör han? Överdos kanske. Och så vidare. Eller det, annars, det kan hända igen. Precis. Det finns ibland, och det kan också vara i äkira, att en person straffas med straff som kan relateras till själva synden, förstår du? Att en person till exempel snål och betalar inte zakat, när han är snål, då kan han på domedagen straffas med att det här guldet och silvret och pengarna smälts till metallplattor som han bränner hans kropp. Och han vill inte ge kameler och getter och får och kor och sadaka. De kommer att springa över honom på domedagen och så vidare. Så att det finns också sådana liknande straff. Ja. En broder frågar här på sociala medier. Är synder en orsak till glömska? Ja. Vi nämnde ju det. Det var ju första punkten vi nämnde. Att jag klagade till Wakir över mitt svaga minne. Och då så sa han att han visade mig till att inte synda. Och sa att kunskapen är ett ljus. Och Allahs ljus ges inte till en syndare. Så synder är en orsak till glömska. Ja. På samma sätt som lydnad och att läsa Koran jag dyker är en orsak till att få bättre minne. Som Abdullah ibn Abbas sa. Att den som läser Koranen kommer inte bli senil. Han sa, hade sahih, men qara al-Quran lam yurad ila ardi lil-umr. Sheikh Al-Bani sa den autentisk, att den som läser Koranen är alltså frekvent, kontinuerligt, hafid, eller han läser mycket Koranen hela tiden, kommer inte bli senil eller dement. Men Allah kommer skydda hans minnen, hans sinnen från detta. Ska man säga sallallahu alaihi wasallam då man lyssnar på en lektion och profetens namn nämns alaihi wasallam? Vad säger ni, ska man det? Ja, man ska det. Profeten alaihi wasallam har lärt oss att vi ska säga sallallahu alaihi wasallam varenda gång hans namn nämns. Okay? Det är starkt, starkt rekommenderat. Även om det är en inspirerad lektion. Kan man säga alayhi salam till profeten alayhi salam? Beviset, eller vissa lärare säger så, men vad jag minns är att det är typ ogillat. Det är bättre att säga den hela. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? Inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabiyya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Alla nämner att salat och salam i versen. Men till andra profeter så nämner Allah salamun ala al-mursalin, salamun ala Nuh och så vidare. Så därför nämner de lärda som är Nawawi att det är okej att säga alihi salam när du nämner en annan profet. Men även där får du säga till exempel Nuh sallallahu alaihi wasallam, eller du får säga alihi salam. När du kommer till profeten alaihi wasallam så är det bättre att
nämner både as-salat och salam. Men ibland vissa lärda säger alayhi salam och så vidare, men det är bättre att säga båda. Om man har gjort synder och sedan ångrat sig, kommer man fortfarande straffas med samma straff i detta liv? Inshallah, tawba tajubbu ma kana qablaha. Tawba suddar bort vad som hänt innan. Men samtidigt, en viktig sak här, syndernas konsekvenser kan bestå även om man har gjort tawba. Yani, till exempel en person röker, okay, och får lungcancer och gör tawba. Blir han av med sin cancer? Ja. Någon gör zina för AIDS. Blir han av med sin AIDS? Nej. Och så vidare. En person röker på och får en psykos. Försvinner han med tawba? Nej. Det är alltså, vissa konsekvenser kan vara bestående. Men självklart det här som vi talade om idag, att man känner sig ensam, man känner sig tom, man känner sig mörker inom sig. De här sakerna försvinner om man gör tawba och närmar sig Allah subhanahu wa ta'ala. Det är inte så att man straffas med att hela ens liv är förstört. Alhamdulillah. Allah är den som ger ljus till mörkret, ger liv till de döda och så vidare. Så där finns det självklart en liksom möjlighet till förändring.